Hej, jag heter Kristoffer. Tänkte gå igenom en liten bit av mitt liv. För ett par år sedan så hade jag lite bekymmer med min hälsa. Jag gick emellan att vara förkyld lite då och då. Hade svårt att ta mig ur sådana bekymmer. Jag tyckte att jag var sjuk hela tiden och sen så... Jag vet inte varför, men borde inte man bli frisk efter ett tag? Borde inte bacillerna i min kropp, borde inte jag mitt immunförsvar ta hand om det här liksom? Så det var ett av de bekymren som jag hade. Så då började jag fippla lite grann med min kost, min hälsa och hur jag ser på saker och ting. En liten brasklapp bara inför det här. En del av sakerna jag säger är upplevt för livlig diskussion i vetenskapen just nu. Så att ni får väl läsa på lite grann själva. Så att lita inte på allt jag säger. Så här såg en dag ut för mig. Morgonen började med att jag kanske inte var helt pigg på morgonen. Jag vaknade inte helt utsövd. Käkade en frukost. Kanske bestod av lite socker, jag vet inte, flingor, mjölk, något sånt. Socker anses ju vara ett av de mest giftiga ämnen man kan stoppa i kroppen. Det har härlett till bland annat cancer. Föder cancerceller rätt hårt. Ingenting som jag skulle rekommendera. Diabetes vet ni väl om, synskador, diverse annat, härligt. Käkar vi lite bröd kanske, gluten, jättetrevligt för din mage, ni har hål i magen, släpper ut saker och ting på fel ställen. Trigger immunförsvaret, inte så bra. Mjölk, den mjölken vi dricker idag, ni vet att det finns massa mjölkentusiaster här i krokarna. Men mjölk triggar också en del dumma saker i immunförsvaret. Bryter ner benen! Just det, vi har jättemycket benskörhet i Sverige och USA där vi dricker mycket mjölk. Är det bra? Stämmer det? Jag trodde mjölk blev det starka ben. Ja, sen satte jag med basilbussen och åkte till jobbet. Kanonbra ställe att få förkylningar på. Kom till jobbet, satt ner, drack lite kaffe kanske, stressade lite. Byggde lite kortisol i kroppen, trevligt. Kanske åt en frukt. Ibland hade man frukt. Mitt gamla jobb fick vi frukt efter kanske 3-4 år på jobbet. Det är bra. Får man i sig någonting i alla fall. Sen gick jag ut. Woohoo! Såg solen kanske 5 minuter på dagen. Jättetrevligt. Käkade någon lunch ute på något ställe. Det var väl kanske inte världens bästa. Eller drack någon sockerrik dryck. Sådär. Ja. Sen gick jag tillbaka till min arbetsplats och satt ner. Basilbussen hem. Kom hem, slängde i mig någon mat för man måste ju äta någonting. Måste ju få energi i kroppen, jag är ju trött. Måste ju äta någonting. Ja, sen, jag har alltid tränat, hållit på. Så gick väl ut och sprang liksom. Så var ju lite pigg efter man har sprungit. Så jag satt mig framför tvn eller datorn och kodade, jobbade lite grann. Eller vad man nu fick för sig att göra. Och sen så skulle man ju sova, ja. Då var man ju pigg. Suttit framför datorn lite för länge. Binjurarna var väl förmodligen stressade. Binjurarna är det som sköter immunförsvaret i kroppen. Så att det är inte jättebra om de är stressade. För att det hjälper inte till riktigt. Immunförsvaret kanske går lite lågt. Jag har inte fått någon näring i mig på hela dagen. Jag bara käkar massa energi. Så jag har ingenting att liksom hjälpa immunförsvaret. Så att näringsbrist hade man väl förmodligen också. Så brukade det se ut. Ungefär. Typ. Sen började jag fundera på det där. Om man sover minst 7 timmar om dagen. Hur många här inne gör det? Ja, det är ganska många ändå. Det är bra. Trevligt. Det gjorde inte jag. Om man äter en frukost som innehåller näring istället för energi. Som socker och sånt som ändå försvinner ut i kroppen och bara blir massa skräp. Om man får i sig någonting som liknar det här, då får man i sig i princip ett dagsbehov eller 2 dagsbehov av det du normalt äter och behöver. Ja, det är lite trevligt. Och om du sen då hoppar över den där, ja nu transporten där. Om du hoppar över basilbussen och kanske springer eller cyklar till jobbet eller går till jobbet. Jag bodde 8 km från jobbet, kunde gå, tog en timme ungefär, det var inte så farligt. Det är lite trevligare. Får man lite solsken på sig, lite frisk luft och grejer. Om man sen då kommer till jobbet och står upp istället. Och kanske tar lite pauser där man kanske mediterar lite för att få ner stressen.
Eller kanske, Gud förbjuder, tränar på jobbet genom att kanske göra lite jägarvil eller någonting annat. D-vitamin. Solljus. Utan solen, ja, vad hade funnits på jorden då? Inte så jäkla mycket, tror jag. D-vitamin är väl en av de bästa och största och viktigaste hormonerna vi har. Så det har länkats till nästan alla immunbristproblem vi har. Benskörhet. Woo! Titta, USA, Sverige, vi sitter inne hela dagarna. Norra halvklotet, vi kan inte bilda D-vitamin av solen någon annan tid på året mellan maj och augusti. Rekommendationen från Livsmedelsverket är skrattretande dåligt. 400 enheter per dag. De tänker, ja men du vet, det kan ju vara så att man får i sig lite för mycket D-vitamin. Ja, om du går ut i solen naken, kan du göra på baksidan av huset, 15 minuter på någon av dagarna här mellan maj och augusti, så får du ungefär 15 000 enheter. Känner du orolig? Skulle du tänka, nej men nu har jag fått i mig lite för mycket D-vitamin. Dags att gå in. Eller var det att solen svedde efter 2 timmar? Forskarna säger ungefär någonstans mellan 4 till 6 000 enheter om dagen. Rekommenderad dos. Det vet jag, så det kan ni faktiskt börja käka. Arbetsdagen som sagt. Det här med pauser. Varför ska vi stå upp? Jo, bara själva sittandet. Egentligen inte så jäkla mycket att vi är inaktiva när vi sitter ner. Bra där, upp och hoppa. Själva sittandet är länkat till en hel del problem. Just på grund av att vår stora pulsådel går här. Och vi sitter och böjer den. Får inte runt saker i kroppen. Det är alltså inte inaktiviteten som är så farlig, utan det är det stora problemet med sittandet. Vi sitter oftast ner mer än 6 timmar om dagen. Livsfarligt. Sluta göra det. Mikroträning. Ja, det finns en minsta effektiva dos som man brukar prata om när det gäller läkemedel. Det finns en liknande när det gäller muskler. Ungefär 80 sekunder behövs det för att trigga igång det som börjar förbränna fett och bygga upp en muskel. Så att jägarvila eller någonting. Det är jättebra. Meditation, ja, just det, det är trevligt. Hjälper hjärnbarken. Får bättre minne, mer kreativitet. Bättre fokus. Det är inte såna här saker som vi har överflöd av i vårt arbete, känner jag i alla fall. Så att det kan ju hjälpa till. Lunch bör väl käkas. Det är på lunchen som din ämnesomsättning är som högst. Så där kan man ju rekommendera att ni faktiskt får i er den största målet mat. Transportera hem igen, cykla, gå, spring. På kvällen då? Ja, kvällsmålet kanske inte ska vara det största målet på dagen. Ni ska egentligen kliva in i fastan. Amerikanerna har ju förstått det. De kallar det för breakfast. Vi har inte riktigt förstått det. Frukost. Vet inte riktigt vad det betyder. Men vi ska kliva in i fastan. Därför behöver vi inte så fantastiskt mycket. Vi behöver mineraler och vitaminer igen. För att hjälpa immunförsvaret. Och hjälpa vår kropp att bygga upp sig själv. Ut och lek i solen. Och sen släcker vi lampan tidigt. Förbjud lite ljus från era datorer och annat som stressar er på nätterna. Se inte till, sitt inte där, titta på datorn och bli stressad i halva natten. Stäng av den. Melatoninproduktionen förstörs i princip så fort ni kliver upp på natten. Gör inte det, om ni inte måste. Mörklägg. Och sen, ja, i med lite grejer. Så, stå upp. Och tack för mig.